Frågeord. Vad, var, när, hur, varför, varifrån. Vad? Vad heter du? Vad heter det på svenska? Vad betyder det? Var? Var bor du? Var ligger affären? När? När börjar skolan? När kom du till Sverige? Hur? Hur gammal är du? Hur många barn har du? Hur mår du? Varför? Varför gråter du? Varför vill du lära dig svenska? Varifrån? Varifrån kommer du?